Då kör vi igång. Får se om det är någon som hittar in. Så väntar vi in lite folk. Nu börjar folk hitta in, tror jag. Superkul! Medan vi väntar på om någon mer kommer in så rekommenderar jag att hämta typ te eller kaffe eller någonting denna tidiga lördagmorgon. Så man typ håller sig vaken. Idag ska vi i alla fall göra lite nail art i form av blommor, tänkte jag. Det är ju väldigt passande nu till både våren och till sommaren, så jag tänkte visa de här tre designsen. Superduper lätta, lite olika svårighetsgrad på dem allihopa. Tycker de är superduper söta. Alltså det är vad vi ska göra idag. Jag kan lägga dem där så ni ser och har koll på läget. Så jag tänker mig att vi börjar med Pool Shark. Super, super snygg medium grå. Just när man målar på tipp så tycker jag det är jätteskönt att använda buttercream. Så det är ett tips för dig som också vill träna på nail art. Den är super, super, duper snygg. Så ska den härdas i 30 sekunder. Vilken ska vi börja med då? Ska vi börja med rosa? Vi kör rosa. Det blir jättebra. Och så tog jag inte fram den. Då gör vi så här. Pastel pink är det jag använder på den rosa blomman. Och så här ser den ut. Det är ljuvligt att arbeta med gel paints. Och för att måla den här designen så använde jag penseln som heter Swirly. Och den ser ut så där. Så har vi våran Pool Shark bas här. Och så börjar vi måla dit lite blad. Som så här. Och jag gillar ju då att snabbhärda mellan varenda blad. Så man inte gör någonting man inte vill och så man förstör allting. Det har hänt lite för många gånger. Nu börjar lite fler dyka upp. Är det morgonpigga klubben som är här? Vi har inte det. Så snabbis härdar vi den igen.
så gör vi sista bladet här. Någonting sådär. Så här är vi klart. Jag gillar att härda så att bladen bredvid det man gör alltid är härdat, för då glider de liksom inte ihop. Så det är ju ett tips. Så tänkte jag att vi gör lite skuggningar med Neon Pink. Och den ser ut så här. Superhärlig. Hej Mikaela. Oh. Jag tror mina händer också är morgontrött. På den andra så hade jag en annan rosa, så jag tänkte att det kunde vara kul att testa några mera pärlnit. Så drar jag bara ut ena kanten lite så att det inte blir så skarpt. Så kör vi bara så här efter varje blad. Sådär. Nu har vi någonting på G. Så här har vi den igen. Så får vi lite dimension i blomman. Sen tänker jag att vi gör en mitten av Primary Black. Och den är svart. Min absoluta favorit. Jag har typ alltid 12 backups. För man vet ju inte vad som kan hända liksom. Alltid bra att ha. Ja, visst. Det är faktiskt jättebra. Då behöver det inte bli så onödigt mycket. Och man kan alltid lägga tillbaka färg. Eller ja, det är ju locket så det hamnar ju tillbaka. Ni fötter. Så bara tar jag inte så mycket på penseln och duttar ut till en mitten. Oftast har ju blommor lite såna här sprötisar. Så det är aldrig helt runt. Så då brukar jag dutta. Det blir ännu coolare om man har en riktigt sån här gammal superspretig pensel. Då blir det superb. Så har ni en sån så är de också bra att ha. Sen ska vi göra lite blått. Och då tycker jag det är jättesnyggt att använda neongrönt. För blad nu på våren brukar ju vara typ neongrön. Så det här är vad vi har nu. Så tar vi bara och kör in lite blad på något vis. Typ sådär. Så tar vi och sätter en till här uppe. Så här är vi den också. Och för att skapa lite dimension på bladen så brukar jag tycka om att dra med lite primer green över. Och då får man bort den här super illgröna. Hej Olivia!
Så att blanda neongrönt med primärgrönt, det blir riktigt, riktigt snyggt till alla blommor och blad och grejer. Så, det här är vad vi har nu. Och så brukar jag bara dra lite grann efter kanten, så där. Så tar vi andra bladet. Så. Så ska vi såklart härda den med. Känns som att folk har hunnit vakna lite nu. Inte ni också ger sjukt mycket koffein för tillfället, för det är jag. Jag har te redo. Det var ju faktiskt jättemysigt att göra en live så här på en lördag morgon. Så, då har vi våran första blomma. Jag tycker den är supersöt. Och lättare designs får man ju leta efter, känner jag. Så jag tycker att vi kör den här glansig istället för matt den här gången. Så kan ni få se lite skillnad eftersom jag redan har en som är matt. Och det här går ju att göra i vilken färg du vill. Så det är bara att variera på. God morgon, Jessica. Jag tänkte att det är klart att vi ska ha en liten lördagslive. Så här då. Har vi den? Så hoppar vi in med den i lampan. Och då ska den härda 60 sekunder nu. Med super shiny. Så medans vi väntar på den så börjar vi med grunden till våran andra design. Då använder vi oss av Pool Shark igen. Och så smetar vi på det här. Det kommer pictorials på de andra designsen också. Det är bara lite kö på postning just nu. Så. Jag har ju då kaninhår i allt. Det här är hopplöst. Känner jag just nu. Så, då var den färdighärdad. Då tar vi och stoppar i våran bas till design nummer 2. Så tar vi lite cleanser och så wipar vi av den här designen. Då har vi den i glansigt och vi har den i matt. I lite olika rosa som ni ser. Men snyggt. Och fokus vill den inte hålla nej. Nej. Men det gör ju inget. Så. Då går vi över till nästa. Den här valde jag att göra inte så mycket dimension på. För jag tyckte att linjerna på den här designen var höjdpunkten. Men vill man så kan man absolut göra lite skuggningar och grejer på den designen med. Ska vi börja med pastel blue. Alla gel paints går supervarmt hos mig när det kommer till vår- och sommardesigns. Pastellerna framförallt till våren och neonerna framförallt till sommaren, men
Ja, det är klart att du ska prova den, Michaela. Det är bara kö. Sen är det ju så när man gör designs. Det blir aldrig lika två gånger ens när det är samma person som gör det. Så det är det som är lite spännande. Hej Ann-Charlotte! Vad roligt att det var så många som hittade hit fast det var lördag morgon. Superkul! Då har vi ett blad, då härdar vi. När man gör nail art så kan man inte härda för ofta. Så ni vet. Och så gör jag ju det här upp och ner för att det kändes lättare, men det går ju inte så bra på en kund. Men nu är det här inte på en kund. Tänk vad skönt det vore om man bara kunde vrida och vända på dem hur man vill. Vore inte det härligt? Så försöker jag tänka på att jag vill ha en vit linje som går över designen. Så då fortsätter jag inte över linjen som jag tänker mig i mitt huvud. Är det vettigt? Jag vet inte. För tanken är då att jag vill ha linjen utanpå Supershiny för att få en lite mer effekt eftersom vi då sätter inte gör någon typ av skuggning eller liknande på den här blomman. Men jag ville visa hur det kan bli i alla olika tillfällen. Så där har vi våran blomma. Så här där vi den. Så kör vi en mitten av primärblå. Och den ser ut som så här. Riktigt, riktigt snygg. Så, då var den här. Så tar vi bara lite grann. Och bara duttar dit. Någonting så. Och så lägger den här då också. Så tänker jag mig att vi vill ha lite blad på den också. Så då går vi tillbaka till våran neongröna igen. Som för övrigt är jättesnygg, bara som den är. Så. Så sätter vi oss ett blad typ där kanske. Och så tar vi och kör ett blad där. Så. Så här är vi den igen. Och så gör vi precis som vi gjorde på den andra. Att vi kör lite primärgrönt. Bara som lite skugga så vi inte får super, super neon.
Sådär. Och så kör vi bara lite efter kanten. På båda två. Så om man tycker att man har fått för mycket så är det bara att göra rent penseln och dra bort lite. Sådär. Så härdar vi på den också lite grann. Och allting här utom Super Shiny ska härdas i 30 sekunder. Sådär. Då har vi våran lilla blomma. Då tar vi på Super Shiny. Sådär. Så härdar vi den i en minut. Sen när den är härdad och klar så ska vi göra lite linjer av Primary White. Och linjerna gör jag med min Stripey. Den är min räddare i nöden. Jag använder alltid Stripey till typ allt. Så vad har ni för er denna lördag? Är det bara att ta det lugnt eller vad gör ni för något? Jag tänkte sitta bänkad här. Försöka göra lite pictorials och grejer till er. Det brukar ju ta typ lång tid. Jättelång tid. Så jag tänker det är lika bra att ta en dag och bara sätta sig och köra. Så är det obligatoriskt såklart att jag målar på mig själv. Som alltid annars. Men kan ni skippa det så är ju det bra. Ja, men ni ser. Detta kan ni ihåg alltså. Så gör vi linjen lite tjockare, tycker jag. Ja, men någonting sånt där. Så tar vi och snabbhärdar det. Så. Jag tycker verkligen att det blir en helt annan effekt om man kan ta gelpaintsen utanpå istället för inuti. Det blir lite mera 3D-effekt. Men det känns liksom inte klumpigt eller någonting på nageln.
Och det blir väldigt mycket dimension. Och det gillar jag skarpt. Så. Så tänkte jag att vi skulle göra lite outlines på blommorna också. Och då bara drar jag runt med penseln så där. Ser ni att det blir lite annorlunda när man kan få färgen ovanpå liksom. Och sen tycker jag också att det är jättemycket lättare att måla överhuvudtaget om det är på en yta som inte är kladdig. Målar man på en yta som är kladdig så kan jag tycka att färgen inte ligger där jag la den och ja. Så har du problem med att måla så testa verkligen att måla på en topplackad yta. Och har ni ingenting speciellt för er idag så har jag gjort 3 andra lives den här månaden. Så om ni missade till exempel var i förrgår tror jag, som jag gjorde fransk fade och visade lite hur jag gör mina och vilka varianter man kan få till, så finns den också här på Insight Cosmetics Group Sverige-gruppen på Facebook. Om ni går in på videos så ligger de där. Jag har även gjort en video på lite lacente och lite annat smått och gott. Om ni har tråkigt och vill se på något kul. Så, det blev ju jättesöt. Snabbhärde vi den lite grann. Så, kör vi en liten till streck. Så. Supersöt. Så här har vi den också i 30 sekunder. Så, här har vi resultatet. Och som sagt, jag tycker inte att man behöver ha jättemycket skuggor under om man gör det så här. Men det är ju jättesnyggt att göra skuggor om du bara sätter på ett lack över. Så blir det inte så platt. Så. Kör vi vidare på nästa design direkt, tycker jag.
Då ska vi använda Talk Dirt to Me, som är en ny godning från vårens kollektion. En väldigt, väldigt ljus nude. Super duper charmig och jättebra basfärg till all typ av nail art. Se om jag kan få på den här färgen lite snabbt. Super duper snygg färg. 30 sekunder på den också. Sen vet jag inte om ni ser, men det är en jättesöt liten blomma där på sidan som jag tänkte att vi skulle göra. Också en variant av blommor man kan göra. Ska leta på min gula bara. Här har vi den. Talk Dirt to Me. Som ni ser, en väldigt väldigt ljus färg. Så tar vi våran primary white igen. Och så kör jag vidare med swirly-penseln. Och så drar jag bara rakt upp och ner. Så här är vi den. Kör en liten snabbishärdning. Så att de stannar kvar. Så gör det ju absolut ingenting om man skulle göra lite olika längd och så på de här. Det blir bara mycket coolare då tycker jag. Då kör vi en liten snabb härdning igen. Så fortsätter vi med våra blad tills vi är nöjd. Se om den vill fokusera. Så där. Då härdar vi den 30 sekunder. Så den här gången kör vi en mitten av primary yellow. Så. Och så tar vi lite och så bara duttar vi dit. Det är ju hög tid för blommor nu tänkte jag. Så det var väl bara passande att vi har lite blommor i en live. Så ni ser hur man kan
få till det ganska så snabbt. Sen för att definiera mitten lite grann så ska vi ha lite primary black. Så, då var den färdighärdad. Då tar vi upp bara lite och duttar på lite grann så där. Och så kör vi in den i lampan igen. Sen funderade jag på om vi skulle göra bladen i neon istället, så att ni kan få se skillnaden bredvid varandra. För på den här har jag använt primärgrönt och så har jag gjort lite kanter med vitt. Så jag tänkte om vi kör lite neongrönt med grönt istället. Så får ni se båda perspektiven. Så det kör vi på, tror jag. Plockar vi upp våran neongröna. Och våran stripy pensel. Så gör vi oss en liten ranka sådär. Så kan vi köra en liten här också. Så kör vi bara en liten snabb härning så att den inte drar någon annanstans. Så tar vi och gör lite grund till blad. Jag gillar att göra så där först med swirly-penseln så att man får en lite bredare blad. Sen tycker jag om att gå in med stripy så att man kan få ett lite finare avslut på bladet. Så, då är det ju en jätte... Går ut till en jättefin spets. Så snabbhärdar vi det lite snabbt bara. Så tar vi upp våran swirly igen. Och gör en bas. Så. Så där, så snabbhärdar vi det bladet också. Så gör vi återigen grunden med swirling. Och så drar vi ut med stripy. Så blir det här jättefint. Vi kör en liten halving här.
Så. Då har vi ju massor med supersöta blond. Ska vi göra några på den där ranken där upp till också. Det blir lite mera vårig touch om man använder neonen, kan jag tycka. Så kan vi väl göra nedre delen av ett blad här uppe också. Så det känns som att det verkligen fortsätter bort. Typ så där. Då härdar vi den i 30 sekunder. Hej Malin! Så tar vi vår kära primära gröna igen. Så ska vi göra lite skuggor och så på alla blad, tänkte jag. Oj. Nu vände kameran på sig. Den skulle bråka nu då. Sådär. Så gjorde man. Tar vi oss lite primärgrön. Och så bara drar jag lite lätt efter kanten. Så kan vi ta våran stripe igen. Och så, jag ser att den är i, drar vi med den ut så får vi en liten skugga. Det kan ju vara jättesött, tänker jag mig. Nu klättrar jag lite också, men... Det gör ingenting. Ser ni att det blir lite som... Det blir inte lika mycket neon. Men det blir ändå vårfräscht. Så tar vi såklart att härda det. Lite till. Så fortsätter vi vidare med att göra lite skugga på bladen. Så kan du alltid torka av och komma tillbaka för att skugga ut bladet lite extra. Och så drar vi bara ut. Det här blev ju jättesnyggt. Så kör vi lite samma sak på bladet här. Så. Och så lika här. Så, då har vi jättemycket skuggor. Det här blev ju nästan finare än det första.
Eller ja, det blev finare än det första. Och för er som kommer in nu lite efter så har vi redan gjort de här två designsen. Så om ni missade dem så kommer videon att laddas upp. Så den finns kvar att titta på när det här är slut. Om ni vill gå tillbaka och titta på det då. Det här är alltså vad vi har här. Så då kör vi bara på med lite super shiny ovanpå. Men det går ju såklart att göra det matt om man känner det. Det vore också jättesnyggt. Sådär, så här är det igen. I också 60 sekunder. Så nu har ni då fått lite sommaridéer som inte tar allt för lång tid att göra. Det är ju bara att lägga på. Och det är inte svårt att skugga heller, som sagt. Det är bara att lägga på, torka av penseln och så drar du så här till. Så blandar ut sig av sig själv. Så det är supersmidigt. Så. Då har vi våran sista design. Då har vi alltså åstadkommit alla de här idag. Så här på en lördag morgon. Det gör ju absolut ingenting, känner jag. Om ni skulle göra med bara primary, då blir det lite mörkare bara. Inte lika vårigt som om du skulle ta neongrön. Jag kan tänka mig att neongrön kanske känns lite småläskig, men det är den verkligen inte. Om du drar på lite primärgrön över. Så, det där var designsen för denna lördagmorgon. Så jag hoppas att ni tyckte det var kul att få se lite nytt. Så kommer vi ses ganska snart igen i en live. Så vi ses då, så får ni ha det så bra så länge. Hejdå, hejdå!